Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det här är den sjukaste Skybase-video jag någonsin gjort. Jag bygger Skybase utan vapen och jag får två helt galna slut som ni måste kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, prenumerera på din klockan, Kevster, Undersport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Fan är han? Här är han. Vad är det för? Han är död. Vad var han? Nej. Alright, så att vi ska bygga Skybase utan vapen. Vi måste bara fixa mats och allting och sen måste vi hitta ett bra ställe att bygga upp på. Sten får man aslädd nu. Vi håller bara alltid. Jag med hopp i stund så vi kan hoppa och hitta. Zonen är hörnet alltså så vi kan bygga rakt ut. Jag tror forecast nu. Vi behöver mycket mats nu för vi ska bygga i moving med, vet du. Är det massa träd? Du kan bygga här. Hitåt, okej? Okay? 10 sekunder. Ja. Eller bygg så vi kan springa upp i zonen. Jag kommer få. Ja, det håller. Ja, men även bygg nu så vi kan bygga in. För det kommer inte vara någon här. Kom igen. Kolla nu då, utan vapen. Jag ska droppa de här nu. Kolla nu när vi får gäller. Vi måste komma in i stormen. Undrar om det kommer storm. Hoppas stormen kommer, annars är vi helt körda. Alltså stormen är ju, alltså man ser ju stormen där borta. Sist var vi ju här. Kom igen nu stormen. Åh, målet är nog på olika ställen dock, eller? Tror du den är över Frenzy jämt? Känns. Eller så har de fixat det. Kanske, ja. Vi är inte i mitten, men... Oh shit, värsta riften här. Någon riftade nyss. Nej, ah. Där. Nej! Här vet jag. Ja. För att försöka, I guess. Jag har jättemycket mat, så att... Det är bara att testa. Jag har lika mycket som du. Det gör de. Jag kommer att skicka. Jag kommer tillbaka. Nu skjuter de ner oss. Ja, nu kör vi. Nej, det gick inte bygga. Vi går döda dem. Jag sitter bakom dem. Jag ser. Jag ska snart här kolla upp. Jag kan skicka in en rocket i deras låda. Killa. De gör det. De healar. Nice. Beat. Ja, han la shielden. Ja. Ja, i min låda. Nej, han är ett uppe. Nice. Green är rösta. Oh! Ja, men alltså, ja, vi kan gå för Halo. Men vi måste bygga Skybase sen. Han är vit. Wow, jag ägde söndagen. 18 vit. Jag ser. Det var jobbigt. Han dog. Det är min rocket. Död. Nej. Det är inte en duo. Nej! Vänta, fick jag båda i ett skott? Vi kör igen så ser vi lyckas. Vad finns nu? Har du fullt eller? Jag har 3 stacks blockers och 1 stack med 4 chugsplash. Okej, kan du komma och lägga här till mig? 4 stycken. Plocka upp och lägg till mig. Stacks. Så slå en sista gång nu, det här måste räcka. Ja, det här räcker. Du har väl 3 stacks där? Ja. Jag har fullt nu, kom nu. Jag ska bara ta sista. Så. Ska jag hålla 4 blockers eller 4 chugsplash? Oj, 4 flopper eller? Ja, ja. Jag ska försöka ta mig in utan att fan också stormen kom. Alltså, vi kommer kunna spara jättemycket mass, för nu är vi inne i båda zonerna. Ja. Nästa zon är kanten här. Och mitten vart? Är typ i toppen. Vänta, vänta, stopp. Kom hit. Åh, gud vad det är. Ja. Åh, nu är vi i stormen. Ja. Let's go! Fast de kommer se vårt gamla facet. Ja, men jag vet inte fan om de ser det. Nu är vi i stormen. Let's go. Nice. Här, Max. Jag tror inte den går bort heller. Så länge vi går liksom åt det här hållet. Nu är vi i stormen. Kom igen nu. Låt Leons pappa. Stormen är. Ja. Stormen är. Nu är vi i stormen. Kom igen nu. Snälla säg att de inte ser oss. Okej, kom igen nu då. Det här är sista försöket, fan. Vi måste lösa det nu. Mm. Om vi vill vara kvar i så mycket av stormen som möjligt så måste vi ta oss ända typ hit. För ja, den går rakt fram. Ja, men vad fan, vi ser väl när vi kommer ut den här svarta stormen i luften, eller? Ja,
Hoppas det. Hoppas de inte ser oss nu. Fan vad fett om vi kan lyckas. Nice, Ekman. Alltså 31 flopper så bör ju räcka. I hilo. Du får droppa till mig i värsta fall och hoppa ner när minnet är slut. Fast om zonen är helt stängd så bör du klara det. Fast då så pangar jag med. Jag behöver äta. Så. Här. Andligt, ja. Kan du marka mitten på zonen? Kom igen nu. Hoho! Ja, mitten på nästa zon. Okej, okay. Det är en bit alltså. Det är ovanför slottet och... Oh, de kommer se oss tror jag. De bör se oss ovanför slottet alltså. De bör se oss ovanför slottet. Alltså det där ser man ganska tydligt om man är på slottet. Mm, jag vet. Oj. Hoppas vi får in i zonen. Den tog inte 13 år att göra. Den tog 13 år att komma, dum. Wow. Nästa zon är här. Vid kanten. Mitten. Ja, mitten är... här. Ja. Så länge vi kommer in i den här så chillar vi. Vi kör riktigt jävla sakta nu. Oj. Kolla nu när det kommer sån vad heter det? Svärd i pannan på oss. Därifrån liksom. Ja, men dum, då måste ju lägga ner tid på det. Det kommer ny sån här CGI-grejer som ska göras. Hallå, Nebias mer om. Hörde du med pappan eller? Leons pappa, ni måste skicka in en anmälan. Jag kanske kan lösa det idag, annars så får vi försöka fixa det någon annan dag. 9 pers kvar. Okej, okay, så stormen är mitt ovanför berget, eller ovanför Citadel alltså. Fan! När vi väl får en stormzon så är det inte sen, men nej, stora... Nej, de skjuter. Inte på oss eller? Nej, de skjuter här. Stora frågan är om... om... Oh! Wow! Han la double shotgun upp på mig. Jag drog av fall. Jag blev fett rädd. Oh my god! Ja, det är bäst fan att han vinner nu! Vi ska kolla. Det är bäst fan att han vinner nu. Ofta han kör den där jävla straten med ballonger och det. När vi ser... Det där var, alltså om han gör content på det där, då det där är det sjukaste alltså. Det är ju väl fan inga fiskar ju. Wow! Jag kan inte loota många fiskar. Kalla. Den buggar. Ja, max nu. Vänta. Kör igen. Snabbt nu, 17 sekunder. Ja, max. Kör nu snabbt. Jag behöver änta. Bort. Jag tar upp dem. Du kan börja flytta. Ja. Fast jag det kommer vara ganska långt att bygga. Nej. Zonen är nära alltså. Det är lugnt. Ja, 1700. Eller ja. 1800. Snälla. Nu får du hoppa hit. Så du inte tar massa storm damage. Det är 20 pers kvar nu med. Kom igen nu. Snälla funka. Vi måste bara komma i stormen. Nu måste vi vara uppe eller? Ute. På oss eller? Nej, fast det var ett skott som kan jävligt nära också. Jag vet inte om det så. Man kan inte heala för längre. Jo, det kan man. Storm sickness kommer bara om man är i stormen jättemycket. Sitter Miss Josef alltså, i lilla pumps. Exakt hans nick dog. Vi är nog fan i den mörka. Så för, eller det mörka är fan jämte oss. Ja, det såg ut så här sist vi var ju. Här är kanten på nästa zon. Det här är sista försöken nu allihopa med att försöka få heala alltså. Vi lyckades nästan förra matchen och så blev vi shittade av han alltså.
Ja, du håller koll på luften. Ja, uppehåll. Det går ju här. Men fan! Ej, slå inte ner oss, din jävel. Slå inte ner oss. Vänta, flytta på dig. Flytta på dig. Flytta dig. Nej, nej, sluta. Akta på dig så jag kan edita ner han. Okej. Kör. Han dog inte. Jo, nu. Eller? Jo, där. Jannik. Vad är det för sjuk jävel? Nej, jag känner inte igen Jannik. Nej, inte jag heller. Det var en jävla video, eller? Först kommer han och typ dödar oss. Och sen så kommer jävla Nisse bakom och så dansar. Han hade dock kunna döda oss. Anytime, där jävla kung. Minns du när det hände sist du editade ner? Tre gånger. Men alltså, han här var ju friendly. Jannik, vem är Jannik i chatten? Sjuk kille. Han kom upp och lägger take the L. Ey, det är en till! Det är en till! Ey! Vänta, bygg, jag tror de är friendly. Slå inte ner oss, din jävel. Han har pistol, jag är rädd. Han pickar swinga, bygg. Ey, kom inte nära oss, vi blir bannade om du är nära oss. Han har heals. Ja, kom inte nära oss, vi blir bannade för teaming, du får fan stå i zonen, din jävel. Vänta, men du dödade han förra, det är ju polare som sitter och streamsnipar. Eller blev han knockad? Jannik blev knockad igen, så... Ja, så, nu dog han. Så någon ressade han. Eller nu dog han, ja. Ey! Kom inte hit! Du får stå... Till... Och han har mads i oss! Sjukt! Jag rushar och tar det. Ja, slå inte sönder någonting. Kring 200, det tar man. Man måste typ hoppa ner så vi inte blir bandade mitt i skybrist. Här, spring och hoppa här, vänta. Här, där kan du hoppa ner sen. Kör. Nej! Jag går och hämtar det. Gurramannen, alltså shit om vi hade dött där. Oh my god, om vi hade dött där, YouTube. Åh, jag köp Mats nu, det där var jättebra. Ja, men du använder massa healing. Ge mig Mats. Hade de hade massa nice. Nu kör vi. Gud, vilka kings. Här är den sista nu. Det är ovanför vatten med. Ja, jag slåsar fyra floppar. Åh, oh, det är 7 personer kvar. Alltså YouTube, kan vi bara lyckas nu, snälla. Och de krigar under oss. Ja, jag blev rädd. Ja, de krigar som fan under oss. En kill. Inga. Har du mycket mats? Ja. Kan du bygga dubbelt? Bygg dubbelt. Nej. Dubbelt, alltså nej. Två stycken. Ja, koner. Ja. Snälla, 4 personer kvar. Det är 2 duos. Ja, det är fan sant. Det är knappt några personer kvar. Fast det är jävligt lång tid. Vi kommer åka ner nu YouTube. Jag är ledsen. Alltså, det här är för svårt nu när alla tittar upp för Skybases. Zonen är jättestor och det är jättelite kvar. Ja, jag vet. De kommer titta upp 100% om de inte krigar. Det är bara en duo kvar. På varandra. Snälla, låt oss leva nu. Det är nu det är så streamsniper som heter. Oh. Alltså, de skjuter precis under oss. Jag tror fan vi är i målen. För jag ser inte dem. Kolla. Om du tittar hitåt där jag tittar nu. Du ser liksom typ, det ser ut som att vi är inuti dem. Kanske, men jag ser ju dem under oss så att... Ja. Hoppas att vi är inuti dem. Där är mitten på nästa zon. Vi tänk på att vi behöver mat sen och för moving. Men ska jag typ ge dig alla floppers? Jag har ju 4, alltså jag har max. Ja. Så att... Kom igen nu, då kan vi... Om någon kämpar ner så bli jag i alla fall. Ja. Alltså, åh. För i senaste videon, då var det jag som fick winnen och du dog. Det var lite fel, men... Mm. Kan vi inte fråga dem som streamsnackar om man såg oss? Okej, lyssna nu. Om de dödade andra laget måste du hoppa ner. Ge mig lite mats. Så du har lite kvar, men så du har mats och kriga med. Det här måste räcka. Alltså, 1500. Jag har inga vapen. Nu kör vi. Gustav, please. Ska jag typ hoppa ner dirr i så fall? Ja, du kan. Alltså, håll dem. Hoppa ner och ta vapen på någonting. Och gör så de har fokus på dig. Det är bara en duo kvar nu. Ja, jag vet. Ja, gör det. Kör. Hoppa ner. Nej, hoppa ner vanligt och sen i slutet bara. Så att de inte hör dig. Okej. Kom igen! Nej, vid målen skrev Mullemax så vi kanske inte syns. Håll dem bara. Alltså hoppa runt och bygga. Så jag ska inte döda dem? Nej, du ska inte döda dem. Ingen av dem.
Jag kommer dryga. Jag kommer tappa. Oh. Du fick mats, va? Oh, kom igen! Dryga så mycket du kan. Du kan hoppa under bron och picka in dig och kampa allting. Så dö inte nu, för de är på dig. Jag har en pärda. Nej, jag sätter mig här. Ja. Nästa zon nu. Håll bara. Ja. Jag ser vart de är nu också. De vill ha den andra. Nej, nu pushar de dig. Det här blir intressant. Kom igen! De har ingen aning. Jo, då har de. Nej, synd. Alltså, jag tror, de kommer inte tro att du ska... Kan du titta upp? Titta upp och se om du ser mig. Nej, jag ser inte. Du är helt i molnen. Du vann. Du är helt inne i molnen. Jag skulle typ dock stannat kvar, för vi var i molnen. Men ändå. Ja, men det hade vi inte vetat. Nej, Matti Boom, tack för raiden. Vi är helt uppe här nu i värsta skattbasen. Vänta nu. Snälla, se mig inte nu då. Alltså, de ser inte dig. Det var molnen med hela zonen. Tack så mycket, Matti Boom. Jävla kung. Så länge du typ inte droppar så... Kom igen då, snälla säga att de inte ser mig. Det beror på deras settings, tror jag. Ja, vad de har för... Mm. Tack så mycket. Hoppas du har haft en dundersyn. Välkommen in allihopa. Vi bygger värsta skybasen här med fiskar bara, så vi ska se om jag kan... Nu ser de mig. Nu ser de mig, tror jag. Eller? Nej, alltså det här var lila. Jag tror inte de kommer till. Det här var exakt som hammar skybasen. Men nu, tänk på att de fick mina floppers nu. Nej, hade du alla? Ja. Okej, så om de har mer heal nu så kommer de vinna. Alltså jag hade tre, du har en stack mer än mig som de har. Nu moving. Nej, jag kommer kämpa till slutet här. Dit ska jag. De borde inte sett mig, för du borde ha skjutit nu. Exakt. Nice, Hilda. Tack så mycket. Men alltså jag bara såg inte det, så jag antar att de inte gör det. Och de där som stream sniper skrev också att man inte såg. Men nu kanske jag går ut ur stormen, du vet. Ja, det är det. Men du bara ser det i så fall. Alltså, kom igen då, fan. Det är 2 minuter kvar tills ingen zon. Nu är det moving. Sista moving är det nu. Sen är det moving till slutet. Jag ser stormen så jävla dåligt, så jag måste fan hålla koll på det alltså. Ja. Jag har väl mats till sista moving och bygga dubbelt, va? Jag har 1000. Ja. Bara 1 och 2 typ. Jag ser typ inte stormen, du vet. Kolla ner. Alltså de är jättelost. De tror typ du är hackare eller något. Men de hade lätt skjutit mer om... Nu kommer de se mig snart, tror jag. Men så länge, även om de ser dig vid sista, så kan du sätta dig, alltså hoppa ner ut i stormen och heal uppa. Det gäller bara att du klarar dig i den här nu. Var det sista minut, där? 15 sekunder. Vad fan är marken? En minut bakom dig. Där är marken, okej. Okay. Hoppas att du inte går ut i zonen nu i så fall. Får hamra dig in i stormen. Nej. Vänta nu. Där är så open med skybase. Bygg du. 900 mats. Ja, det här räcker. Men jag tror inte de tog upp mina fiskar. Gurra sitter fortfarande och spektiter oss. Oh, nu får vi vara lugna här. Nu är jag fett stressad. Ja. Jag är fett stressad nu. De andra har 8 fiskar och shotgunnen, men då borde jag ha... Shotgunnen, vad är den? Lite quick math. 20 gånger 5, vad är det? Det är... Ja, vänta nu. Vänta nu. Ja, nu kör vi allihopa! Nu kör vi! Kom igen! En dog! Kom igen! Let's go! Glöm inte bort dem. Det allra sista du gör nu är noll. Jag hoppar ner på dem.
Kom igen! Oh, oh, oh. Ha, mer än mig, är det helt sjukt? Det är det. Ja! Så ja! Let's go! Äntligen! Loser! Så ja! Fy fan! Fan! De kan inte ha sett mig alltså! Så nice! Äntligen!